Hej, jag heter Amanda och nu ska jag göra en öga som man kan använda både till vardags och till fest. Jag har den här, fina, från By Cherry. Och jag kommer göra ett varmt öga, så jag börjar med den här färgen. Som är lite ljusare, som jag tar över hela ögat. Viktigt att ta över allt och även liksom mojsa in det. Så det sitter också. Jag var inte rädd för att gå med den här färgen högt upp. Nu ger jag mig på den bruna. En brun ögonskugga passar precis alla. Min favorit. Och den tar jag liksom inte över hela ögat, utan jag tar den mest här på sidan. Och över ögat. Så tar jag lite mindre pensel. Den här lilla. Tar också mörka. Och tar här. Så man ramlar in i ögat. Jag kan även ta lite här. Så. Tar lite mascara. Och så tar jag kram i ögat. Glöm inte sidorna. Så. Ett perfekt öga har jag gjort nu. Ja. Tack för mig.